God morgon på er alla glada och välkomna till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och en speedbild som är del 1 av 5. Här har vi 5 stycken radhus som jag har byggt på en liten tomt i den nyaste världen. Det finns 3 stycken lite mer slitna radhus. Ja, i alla fall på utsidan ser de mer slitna ut. Och jag tänkte börja renovera inreda menar jag såklart. Jag tänker börja inreda ett av de här lite mer slitna. Ja, oj, där var fönstret alldeles galet fel. Ja, så måste man ju ha på objekt givetvis. Fönstret får komma lite närmare dörren, för jag vill inte ha fönstret precis där jag tänker sätta duschen, nämligen. Det skulle inte vara så kul att ha ett fönster precis där man står och duschar. Tycker i alla fall inte jag. Men som sagt, 5 stycken små radhus byggde jag. Och jag försökte verkligen få dem att smälta in i omgivningen så att de skulle passa där de stod. Det gör de faktiskt, tycker jag. När man tittade i början så smälter de in rätt bra. Och nu så tar jag och gör i ordning ett litet gulligt badrum. Där jag använder både dusch och toalett ifrån Magins rike-paketet. Och kaklet, det är superfint det här beige med gröna inslag. Det kaklet är just från det här nyaste paketet. Heter det kärlek i luften eller någonting sånt på svenska och love struck på engelska. Så här blir husets badrum. Så i det här huset så kan du inte ha en hund och du kan inte ha en bebis eller ja, småbarn. Ett spädbarn eller småbarn eller någonting sånt. För de måste ju ha badkar. Så här får det inte vara sånt. Men lite tvål och en tandborstsmugg får plats på handfatet i alla fall. Du kan ha en katt och du kan ha allt ifrån barn och uppåt. För de kan duscha i duschkabiner. Här nere så tänker jag mig att vi ska ha ett kök och en matplats. Och det blir faktiskt matplats för 3 personer i det här köket. Så det är möjligt att äta 3 stycken här inne. Men själva inredningen i sig blir bara för en sim. För att sovrummet blir allra högst upp. Och det här huset har ju 3 våningar, även om den sista våningen är väldans liten. Det är bara ett litet fjuttigt rum som knappt får plats att vara sovrum ens en gång. Men nu så tar vi kylen är nog inte baspaketet, men spisen är baspaketet och skåpen är baspaket. Och nu försöker jag sätta dit den där spisfläkten, men den passar inte så bra. Så det får bli en baspaketsfläkt också. Men nu försvann fläkten, men jag sätter dit den igen. Och sen så vet ju jag att i det här nyaste paketet nu så kommer det några ofantligt söta kakelplattor som du själv kan sätta vart du vill. Om du bara vill göra en smal rand, smal och smal, men en rand mitt på väggen eller som jag gör nu, både mitten och över. Men sen så ångrar jag mig och sen så gör jag hela vägen här bakom spisen och kylskåpet och det här också. För jag gillar inte hur det liksom tog slut där vid kylskåpet och inte vid spisen heller. Så då gör jag det på riktigt hela vägen runt i den där pyttelilla kökshörnan. Den är ju verkligen så liten som den absolut måste vara om man vill säga ska ha en vask i köket. Man kan ju bygga ännu mindre.
Men jag måste ju ha en gytta att kunna hacka och laga mat på. Och sen en spis och ett kylskåp. Så det går ju att göra på tre om man väljer att man ska diska i badrummet eller något sånt. Så, ja, men sådär litet som jag tycker att det kan vara i ett minihus i alla fall. Men här sätter vi två till överskåp ifrån baspaketet. Sådana riktigt långa överskåp som man kan ha mycket förvaring. För annars är det inte så mycket förvaring i det här köket. Så tänkte jag mig ett litet fint bord där som man kan sätta några vackra blommor på eller något. Men det måste ju också finnas en ruta så att man kan öppna kylskåpet och faktiskt använda det. Det tror jag att det finns nu när jag tog det här lite mindre bordet. Och det här bordet som ska bli köksbord kommer ifrån hyresvärdspaketet For Rent. Det förra expansionspaketet som vi fick. Men så här känns det lite trångt. Och när jag sätter, det går ju inte för de där stora skåpen är ju där. Så då tog vi bort en stol och så fick de ha bordet där in till fönstret. Nu kan det sitta tre stycken där. Och sen vill jag ju hitta något slags gardinliknande. Nej, det där går inte. För fönstren är lite placerade med Move Object. Men då tar vi de här gardinerna istället. Och de här gillar jag faktiskt. Så de kommer vi att använda, ja, i hela huset, på alla tre våningarna. Och så den här nya blomman, den är ju för söt. Och så vill jag ha någon musikanläggning här nere. Ja, den här gamla vackra trattgrammofonen ser söt ut. För det är trevligt när man står och lagar mat att man kan lyssna på musik samtidigt. Det tycker i alla fall jag. Så tänker jag mig väl någon annan liten blomma. Jag är inte säker på att det blir det. Det blir en sån där stor hängande växt i hörnan istället. Ja, varför inte? En klocka, för jag vet precis vilken klocka jag vill ha. Den är jättefin den här klockan. Men den är så pytteliten så jag förstorar upp den en gång. Den passar verkligen färgmässigt tycker jag. Och den här mattan blir väl söt om man förstorar upp den. För den är ju en halvmåne, liksom en halvcirkel. Och då passar det perfekt att ha den under matbordet där. Så behöver vi ha en till matta. Fast först tar vi såklart vårt signum. Våra kokböcker på kylskåpet. Ja, jag vet ju att jag stoppar en matta framför vasken också. Exakt. Och där har vi den lilla mattan. Och så känner jag att jag skulle vilja ha en golvmatta eller en dörrmatta. Golvmatta, ja. De flesta mattor är ju på golvet. Det finns ju mattor som är vackra som man kan ha på väggen också, som är så fina att man inte vill gå på dem. Men någon sån matta har inte jag. Och så ska vi se, så behöver vi ha trappräcke. Så vi tar en liten halvvägg där. Då får vi flytta på den här dörren lite, för annars går den kanske inte att öppna. Ja, en liten balkongdörr. Sen har jag ett litet problem. Jag börjar tänka ganska mycket på vilket rum som ska vara var. För jag tänker kanske man skulle ha det här stora som ett sovrum och det mindre högst upp. Lite mer som ett kontor slash vardagsrum eller någonting sånt. Och så tänker jag, ska vi ha en vägg som bryter av lite? För det här packet har ju verkligen kommit med en fantastisk tapet. Den här tapeten. Men det blev för mycket. Nej, det fick inte vara det. Det passade inte riktigt in tyckte jag. Men här ska vi i alla fall tänka oss om det ska bli sovrum uppe eller nere. Jag vet i alla fall att jag kommer att göra en datahörna där nere bredvid balkongdörren på undervåningen här. För det här uppe kommer att bli ett sovrum när vi har valt klart.
Det är ju så litet. Men då tänker vi så här, ja men det får vara ett sovrum här uppe. Det får vara en enkel säng och den här passar bra. Den är från Hästranch-paketet som är näst sista paketet som vi fick. Så var det och sen var det hyresvärdspaketet och sen nu det här om vi räknar expansionspaket. Så det är Hästranch-paketet och där så kommer det en byrå. En klädbyrå ifrån Magins rike. Just det. En matta. Är den därifrån Smått och smart? Eller är den från Designa ditt drömhem? Ja, jag vet inte riktigt något utav dem. Och så kopierar vi gardiner för fullt. Men det är för att jag tycker att de passar så perfekt till de här nya fönstren ifrån det här packet. Nu tycker jag att det ser ut som att vi behöver någonting på väggarna här. Några hyllor. Hyllor som man kan sätta upp små olika saker på om man vill. Jag tänker på det nu att jag satte upp de här hyllorna men jag glömde och pynta dem. Det var ju typiskt mig. Kanske jag går in i spelet och ser till att göra det innan jag tar de här allra sista stillbilderna. Ja, här är en av de nya blommorna som man får med det här packet. Så vackert. Det ser ut som mörka, mörka solrosor. Så fint. Jag älskar solrosor. Det är mina absoluta favoritblommor. Och vi har faktiskt där jag bor just nu ett självplock på solrosor. Och då betalar man 15 kronor per solros som man plockar. Och så var jag nere på ICA idag och tittade. Och då fick man tre solrosor för 49. Så det är ju typ samma pris som att gå och plocka dem själv. Men man plockar dem själv, så får man ju välja vilka man vill ha. Och välja, det är något vi gör nu. Nu väljer vi bokhylla. Och om vi flyttar på skrivbordet lite så får faktiskt bokhyllan precis plats där. Och så har vi den här vackra skrivmaskinsdatorn. Jag vet inte, det är ju en dator. Men det ser ut som en skrivmaskin som kommer ifrån lantlivspaketet. Så sätter jag upp de här väggbokhyllorna som är grundspelet. Och här sätter jag upp en liten lampa som kan lysa ner på skrivbordet. Och sen sätter jag upp flera blommor på de andra två hyllplanen här överst. Där är en liten söt växt. Den tror jag kom faktiskt med Forent-packet. Och det här är en jättegammal växt. Den tror jag är baspaket. Och så kan vi flytta tillbaka bordet igen. Jag har faktiskt nu när jag sitter och gör voiceovern inte testat ifall det faktiskt fungerar att använda datorn sådär. Jag hoppas att inte de här bokhyllorna stör datoranvändandet för i så fall så får jag tyvärr ta bort dem. Men jag tyckte det passade så himla bra. Och de var verkligen i exakt samma höjd som bordet. Så jag tycker det var jättepassande. Så skulle jag verkligen vilja ha ett skrivbord. Och så kan jag ha alla mina pluggböcker där. Ja, plugg, ja. Nu har jag inte imorgon. Imorgon är det måndag. Inte imorgon, men nästa måndag så börjar jag jobba igen. Huvaligen. Den här sommaren gick alldeles för fort, som alla somrar gör. Det känns som det kan vara helt omöjligt att man har haft typ 8 veckor ledigt. Helt galet, det kan inte vara möjligt. Men det verkar så, 7 eller 8 veckor eller någonting sånt har man haft ledigt. Det är lyxigt. Nåja, nu sätter vi fart och pratar om bygget istället. Det är roligare.
sätter vi ut en söt växt också ifrån det här Lovestruck-paketet ute på balkongen där. Och så använder vi oss av de här sektionssofforna som kommer med Design Ditt Drömhem. Och så sätter vi en till bokhylla där. Vi gör det exakt nu, men sen kommer vi ta bort den för att jag kommer på att det är en liten balkongdel på den sidan också. Så det måste vi ju ha, en balkongdörr. Så den där bokhyllan får flytta på sig. Det gör ingenting, vi har så mycket bokhyllor i det här rummet i alla fall tycker jag. Så det är helt okej om man tar bort den. Är det nu jag börjar fatta att det finns en balkong där ute eller är det nu jag letar efter tavlor? Ja, det verkar som tavlor. Och jag vill ha den här tavlan. Den tycker jag är jättefin. Och den där också. Men den där med husen på. Det är så som en bild man har tagit eller målat av. Och hur det ser ut utanför. Färgglada hus i olika storlekar. Ja, det är lite roligt att jag precis har tittat på en video med Little Simsy där hon säger att det är hennes absoluta favorittavla. Det är inte min absoluta favorittavla, men det är favorit i det här paketet. Det är inte favorittavla i alla Sims-paket. Men nu ska vi se. Nu letar jag efter Cool Kitchen Stuff Packet, eller är det ett kit, eller vad är Cool Kitchen för någonting? Stuff Pack tror jag. Där jag vill hämta knivar och slevar och kryddhyllor. Men jag måste ha på Move Object. Och så sätter vi upp de här knivarna och slevarna och allting här på väggen. Men de är så ljusa så de syns inte ens. Så jag tänker mig att de ska få lite färg. Ja, nu syns de bättre när det är rött. Det är bara för att de ska synas i det där plottriga. Och så vill jag ha en tavla här. Och jag vill ha den där tavlan som ser ut som en svarta tavlan som fanns när min mamma, mormor får vi säga, var liten. Hon skrev på svarta tavlan med såna här vita kritor. Den där tycker jag är så bra. Ja, nu försvann den ju, för jag pratade så länge. Men en sån tavla sätter vi där inne så man kan skriva upp vad man behöver handla eller vad man ska äta under veckan eller något. Och nu sätter vi upp en soptunna och en liten kattbrevlåda. För den var ju så söt i färg tänkte jag. Så nu kom jag på att jag ska nog försöka klämma in allting som en katt behöver här också. En kattlåda här ute på balkongen. Och en matskål ska vi ha. Vart ska vi sätta den då? Här kan vi sätta den. Det går ändå att gå förbi. Och så kan man mata katten. Norska katten sova då. Undrar om den kan sova här framför tvn. Om vi ändå kan sätta på tvn då. Jag hoppas det. Ja, nu har vi kommit hela vägen upp på takterrassen. För det blir inget vardagsrumsbord. Här. Nej, nu har katten kattlåda, sovplats och mat. Ja, och så får den få massa gos av människan som bor här. Men nu ska vi välja lite möbler till altanen, eller takterrassen ska vi säga. Och den här är ju lite söt. Den är lite ny från något av de här kitten. Jag vet inte riktigt vilket det kommer ifrån faktiskt. Eller så kan jag ha helt fel. Och så sätter vi dit ett par stolar. Och så flyttar vi den lite närmare kanten. Så att man kan gå förbi. För här på andra sidan så tänker jag mig en grill och ett litet handfat. För när man har ett handfat, då diskar de allt på en gång. Och så bara poff, försvinner disken. Det är bra. Ett knep som tog mig en liten tid att lära mig. Så om jag sätter grillen på... Nej, den kommer gå tillbaka dit bredvid handfatet. På den där ledden. Så kan de stå där och grilla. Och så kan de diska och tvätta händerna och sånt efteråt. Och då vet jag
att grillen kan absolut stå ute i regn. Det händer ingenting. Men jag vill i alla fall sätta upp ett sånt här litet tak ovanför. Och så vill jag ha såna där, vad det nu heter, såna där som jag väljer där, som ska hålla i taket. Om ni fattar vad jag menar. Nej, det där blev inte bra nu. Det är ju jättelångt åt sidan. Det ska vara där i kanten, ja. Så. Vad mer hade vi? Jo, men jag vet, vi hade balkonglådor. Såna här fina blomsterlådor hade vi. Ja, de där gillar jag. Det är basbaket, men de är så fina. Jag ska bara förminska dem där lite. Där nere kan vi inte ha, men här kan vi ha blomsterlådor också. Och allra längst ner. Och hela vägen runt. Ja, nu är det inte mycket kvar på den här videon. För nu kommer stillbilderna. Och jag vill bara tacka dig för att just du har tittat på mitt bygge. När vi inreder de här söta små radhusen i kärleksstaden.